detta nu. Så ni får alltihop med varandra. Allihop. Håll i och där tills ni inte rullar och rullar. Låt som vill. Sambo en potta. En gång till. Sambo en potta. Och hygge. Sambo en potta. Är det en krok eller? Det rullar. Meja, Meja, kan du krama William? Hej! Krama, åh! Fick du med dig? Ja, jag fick det. Man fick du med dig? Vem kram? Jag fick in flera då. Ja! Ja!